Yeah, push on. Precis det här spelet som jag är inne på lite grann, att återtagandet av plocken, så fort de tappar plocken så är de, jag vet inte vad jag ska kalla det för, men de vinner tillbaka med Peterssons förflyttningar på fötterna först för att få bort Filip Robergs press. Och sen de tappar den så är de tillbaka igen och Lars hittar och Peterssons som står skottberedd och förberedd på att sätta plocken mot mål och nätet igen. Det är det som imponerar tycker jag i Frölundas spel. Alltså, de slutar ju aldrig utan de fortsätter ju bara mata på. Det nästa byte som gäller och intensiteten som finns där.